Nu tar vi väl en låt om Köping. Farsan kanske är arbetslös, morsan jobbar på Volvo. Är brorsan punkmotro, då är du troligen från Köping. Många snackar skit om stan, men det är inte rätt. Den har både kultur och industri. Åtta bor i Köping. Rätt få av dem är kända för något utom Hemvändes Patrik Larsson och TV-mannen Filip Hammar. Han med 1, 2, 3, 4, 1, 2. Tungbåt, tungbåt, tungbåt.